Nästa! Bäs! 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 Så bra. Grött. Jag kan inte ha. Så. Grött. Grött. Och glött. Och glött. Grött! Alltså. Ta så här. Hej. Säga hej då här till, säga hej då till det gamla, vad heter det, det gamla Vehicle Warehouse, gamla Vehicle Warehouse ska säljas. Nu ska det säljas, nu ska det säljas. Gå. Nu ska det säljas, nu ska det säljas. Säger vi hej då till det gamla Vehicle Warehouse här. Så här såg det ut. Det gamla Vehicle Warehouse. Säkert ser det andra likadant ut. Bara till olika, bara till olika platser. Tjocksnygga jag bara. Åh. Kanske inte. Säkert ser det nya, det andra warehouset. Likadant. Ja. Sånt är ingenting för mig. Bitt. Trycker man nu då? Smart.
råkar slicka också. Ja, vi hann se den gamla Wilderness, hur det såg ut. Man blir... Man föds så. Ja. Varför? Sålde ingenting för mig. Jag hade varit så intresserad. Jag är för omogen för något. Känns inget viktigt. Gifta sig hade varit någonting för mig. Känns inget viktigt. Det är inget man måste göra. Gå bara. Vi hann se Week of the House. En stund där. Det gamla. Så då åker vi till. Nu åker vi till. Jag sa. Jag är det. Passa på mig själv. Jag sa jag. Jo. Jag vet inte hur jag tänker, tycker. Ja. Victoria's Secret. Ja! Britney Spears. Britney Spears. Åh, Britney Spears. Woho! Britney! Gucci! Woho! Britney Spears. Wow! Britney Spears. Ja. Woo! Ja. Gulligt. Åh! Hej, baby! Hi, baby! Bye. Please, be professional. Why? I'm here for you. I love your pumps. 100%. I love your shoes. I love your feet. I love you. Oh. Och jag tar en rum här. Fötter. Jag tar en rum här för dig. Vi köper. Gå bort.
come out. Come out. Steal another one. Turn around here. Beam civil. Lo que pasó. A la mirar. Peter. Nu kör vi. Vi tar en gin också. Vi tar en gin när den håller på. Vi tar en gin också. Rum och gin. Runga på. Runga på så. Peter, så är det. Kom igen. Fan, jag ser saker inte hur jag gör. Här är jag. Warehouse map. 1 miljon har exploderat. Warehouse map. Ja. Hit me baby one more time. Oh. Nu köper vi här. Ja, nu köper vi. Det är fel. Hus. Där är det. Det ska jag. Det här ska jag. Det här ska jag ha. Ja. Nu kör vi. Nu köper vi här huset. Det här ska jag ha. Nu köper vi. Det är också fel. Det är också fel. Det är fel. Här är ett hus. Den ska jag ha. 2 miljoner. 2 miljoner. 495 000. Det brunkar och krampar. Saken nice. För. Åh. Här är ett hus. Eller? Ser det ett hus? Bra där. Weaklevers. Buy weaklevers. Lite snygga i warehouse. En basic. Lugga på. Nu köper vi! Wow! Ah! Det är skidor! Ska vi ta basic? Nej, vi tar inte basic. Vi tar urban, den ser bra ut. Här är det fint, här med målningar på väggen och sånt där. Men vi tar branded såklart. Den finaste av alla. Tar vi. Vi tar den finaste. Det här är billigare. Det här är billigare, urban är billigare. Vi tar basic, den är billigast. Det är fult. Det brukar fult. Vi tar urban. Vi tar branded, såklart. Och så trycker vi confirm här. Lalalalalala! Åh! Här, already on a weekly house. Purchasing this one. We trade in your old one. So they save you 750,000. 750 000. Vi säljer gamla för 750 000. Continue purchase. Continue this purchase. Of course we want to confirm. That was it. You have purchase. Confirm. So. Hey.
Hey, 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 hey. Bijvoorbeeld. Kom op. Kom op. Vi har Örnings tillbaka. Kom op. Ja, här har vi den nya, nya hus. Davis Wiggler. Kom op. Vi har allting som förut. Som förut. Ska vi så fram Wiggler direkt? Nej. Vi väntar med det. Kom op, kom op, kom op. Det är pitt. Det är pitt. Kolla. Så. Åh, nah, så jävla nice. Nu åker vi dit. Är vi ensamma? Ja, men vi måste ta en whisky på det hela. Vi tar en whisky här för att fira. För att fira. Ah, vi tar en whisky för att fira. Fira där. Sådär. Kom på. Hallå. Okej, okej. Ja, Julia. Gör det. Nej, vadå? Ta filmer. Var kom ut? Var är utgången? Var är utgången? Runga på utgången. Hello. Have a nice day, darling. Darling, keep on working. Love you. See you later, baby. Oh. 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 It's gonna be legal. Oh, there. Look at what I found there. It's time to be loud. Måste snäppa dagar. Kom dagar. Klappa sår. Klumpa. Vi ska köra dagar på. Vi ska köra. Klumpa. Vi ska köra hela vägen dit. Var det mörkt ute? Var det natt ute? Vilken ska vi ta? En snabb bild måste jag ha, snabb bild. Ta den här gröna här. Rapid, ta den rapid GT tar vi. Runga här bilden, runga på. Såklart det är mörkt. Det är mörkt här. Det är mörkt ute såklart. Jag har råkat köpa fel bara hos. Bara, oh my god, nej. Kan det funka? Stå. Här är nice färg, va? Freeway, move it. Ta mig rapid get, jag åker iväg. Sorry, coming through. Gå på. Åka här. Gå på här. Här har jag min arcade som jag har köpt sen. Så åker man in här. Bra svängrum, landar bra med helikopter. Här är min parkering. Min stora, här är min parkeringsplats. VIP-parkeringen här. VIP-parkering. Runga på. Runga så. Så bra, springer den oss. Stanna. Skål på det här. Kom på.
Escriba, I now own this. Pa. Sladdar. Come on. Así es, pues, acá. ¿Cómo vienes a colar? ¿Cómo? Oye, mira. Mira un pet. Mira un pet. Al mismo final, no sé. ¡Cola! ¿Qué va pasando? Sonido mitad de pa. Sonido mitad de una seba. Mitad de pa. Fidel. Claro, Fidel. Gol de traer. Tuya. Besta, besta. Gobo. Para gobo. ¡Hey! ¡Hey! No, no. En soque, soque. Det är likadant inte. Så är det alltid för mig. Ingen stress. Oh. Så. Hej på dig! Där. En sak i taget. Babes. Hi. Hey, the guy. En sak i taget, ingen stress. Måste vara en sak först. Måste vara ilsken. Klister. Nej. Och det var sånt trams.
Batrams. Hey. Oh, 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 hold on. Mycket fina så här. Den bästa uppgraderingen. Ja. Ja. Hur ser det ut på insidan här? Här är office. Här är vad fint det blev, vad fint det blev. Här är nice. Nice. Så fila med läsk. Ta läsk här. Gott. Kom läsken då. En finare toalett har jag också. Kissa lite här. Åh, kissa. Kissa lite här. Så, kissa. Jag. Ja. Lägg på nu. Lägg på nu. Dags för att lägga på. Inte kul. Tål. Pratat och sånt. Hur ser det ut här idag? Har alla weekends kvar? Så ser jag här, har vi alla bilar kvar? Alla bilar kvar, alla våra bilar kvar, yeah. Har vi mer mina bilar? Oj, oj, kom på. Jag tror inte jag har en släder här. Här åker vi, okej, okej, ja. Vill ni? Ja. Här har vi den här. Och så har vi den här. Det är bara här uppe den dagen. Nu är det nog dagar igen. Nej. Inte så någon som ser på skit. Skit ingen att se. Sånt ingen att se. Ska vi se på sånt för? Ska vi se på sånt? Kom på. Kom på. Oj. Spela. Inte se så skit. Kom på.
Dime, mira. Hello. Wow. Hey, for it. Soy más loco, soy de ahí. Soy un video. Say, oi. Say, forget it. Scoop out. Precis. ¿Cómo? Venga. Ahora voy a dar. Arcade de esa mano. Move it. Eso me brinda no bien, ¿eh? Ok, me voy a inhalar. Eso me brinda. Yo, ok. Nice, ok. Voy a que warehouse, Isama. Como. Isama. Como. Isama, ok. Sama. Sama. Estaré. Hey. Hey. Du ser det här. Ta kort här också. Undrar det här borta. Där ska vi se. Där. Klia i näsan. Klia i näsan. Så förbannat. Nej. Ska lägga upp bilder. Lägga upp bilder. Socket. Jag har det. Släng upp bilen först. Ni hör ju mig. Så länge. Ni hör vad jag säger. Nej, inte mer. Får kolla själva. Får kolla senaste. Måste snäppa de här. Får kolla senast igen. Så att jag inte håller på för. Jag är inte klar än. Kom på. Inte klar än. Kommande. Ya, padre, ¿qué? ¿Cómo va? ¿Qué?
Cliché. Kom så. Här. Allt det här har jag fixat fått här nu. Legit money. Jag har jobbat för de här pengarna. Som jag samlat ihop här. Funkar inte igen, fan. Särgrejen funkar. Funkar för fan. Pissgrejen. Satans fan. Pitt. Funkar för fan. Funkar det. Va? Yes. Så bien. Hola. Hola, cara. Bromsa, vad händer nu då? Håll inte koll på vad jag gör igen. Kraschar jag. Jag kommer med här samtidigt. Så vi ser en sak samtidigt. En sak i taget blir kaos. En sak i taget blir kaos i mitt huvud. Jag runkar på det. Så. Jag ser. Hello. Hey. Hey, Taylor. Okej, fel. Akta dig! Ja, jag åker fel också. Så har jag några svängar här. Kan jag spåna in en bil då? Här, skjut mig! Galna dårar. Idioten har skjutit mig. Kletar ögonen. Gå hit. Så här kletar öga. Spanna sladdar. Vill in. Varför spånar jag inte in gängbilar här? Åka på.
spawner in the mirror. Good man. Good plan. Go, sigue así, Oxo. Fire Plaza, no. Dale, no, que puedo. Dale. Pau, no, he liado. Inga Yang Villa. Nunca puedo. Yo soy Hal. Y nunca puedo. Por favor, bil que jag. Y nunca. Tenemos que testar. Flight mode. Tappa dagar här. Snappa tillbaka för att få bollen bara. Snapp. Okej. Dagar. Tryck mycket. Måste trycka för det. Måste få rätt till det. Tavlor. Man har pengar. Whips. Kom igen, whips var här. Oj. Whips var här. Whips. Whips här.
Look at my lips. Look at my. Vad blir vår för smid? Irritera ögonen av annat. Irritationsögon. Fan vad mycket bra. Snabbt som attan skicka dagar. Snabbt som attan. Snabbt dagar. Jag har ju försökt. Jag tar för många dagar. Kletiga ögon. Runga till dina dagar. Gå på. Sida. Vi börjar med en T20. Ögonen är irriterade. Kladdar som man har. Klet ögon då. Får jag ta kolla på direkt? Det kostar 200. Detective work on this. We don't have a location on the car, but there's a picture of its last known location. Work out where the pick was taken, get the car, and bring it to the warehouse. Come on. Tryck. Jag vet inte. Jag har fått det funka med det. Händer det igen. Kom på det här igen. Funka på väg. Skicka då. Stå fan. Fitta. Fan. Dö. Här har han såhär. Vattnet. Vad är vattnet han sa? Vattnet då. Vattnet då. Vattnet gäller.
ちょっと待って。待って、待って。待って、待って。待って、待って。待って、待って。 The hell of it. Over here. Hey. Good boy. Good boy. Thank you. Good. Yeah. Get it on stick too. はい、どうです。はい、カスタム。カスタム。グッボー。スーパー。カスタム。スタンダードな。簡単。リヘルで。 Fernando. Sí, ya. Sí, ya lo sé. Sigue. Fútbol, Det är på den. Flyger och åker den här helikoptern på den. Smart. Nervös. Vad svårt det är, ja. Då. Sen, luft, rumpa. Tryck. Tappa inte bilen nu. Inte skaka för mycket. Jag slår i helikoptern. Rumpa. Ögonen irriterar bland annat. Ket. Ögon. Irriterar. Gå på. Gå så där då. Gå där då. Gå där då. Gå där då. Gå så där då. Tryck. Får inte trycka här på knapparna. Inte tvångstrycka nu. Jag kliar fingrarna. Jag rycker i händerna. Måste trycka. Jag tappar den. Tappar bilen. Kroppen krossad. Jag måste trycka. Knapparna. Det här är lätt. Fattar. Jag behöver betala hyra för kargobob. Tryck. Jag måste trycka. Åh. Stryka. Inte skaka. Äntligen har ni ett Weaker Warehouse. Sålt har hållit på flera timmar med att sälja alla bilar jag hade collectat förut. Så jag fick pengar. Extra pengar. Köpa. Så idag. Koncentrera mig. Koncentrera mig. Titta. Inte nu. Håll inte på den. Sakta. Så det är lättare att sväng då. Lättare. Mycket lättare att göra här. Mycket lättare att landa här med helikoptern.
Jag landar där borta. Kraschar vi något också? Kraschar vi helikoptern här? Kraschar vi helikoptern också? Så den smäller till bilen. Ska man landa på vägen här? Det går bra. Landa på vägen så här. Runga på. Samma runga på här. Samma här. Min första bil, vet ni vilken det är också. Helt oskadad. Tryck. Min första bil i mitt nya Wiggle House. That car is registered on your Securo Serve account. Come by the office if you want to source another one. Look up nice. Här står den. Och mer ska det komma. Inom tid. Ta kort på den. Nice. Samla bilar igen. Runk nice. Kanske har ett roligt race här. Nice. Den har jag inte kört. Hör det ses. Kvinna, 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 kvin